komum við inn á. Jag skattar, varför skippar du? Jag skulle vilja se ditt lag. What the fuck? Direkt i kick-off. Bro, jag ramlar. Nej, på gud, du ramlar ansiktet först. Du blir halkad, du kan inte, bro, man kan inte glittackla sådär, alltså. Du ramlar ansiktet först, direkt i kick-off. Antonio! Jag lägger mig glömt.